Hejsan morsan, hejsan stabben. Här är brev från älsklingsgrabben. Vi har kul på kolonien. Vi bor 28 gangstergrabbar igen. Stor barack med massor sängar. Kan ni skicka mera pengar? Får du en god gärning. Jag har spelat bort varenda bruk och tärning. Jag är rolig, vill jag lova. Fäster lite, svårt att sova. Killen som har sängen över mig, han vaknar inte när han behöver det. Jag har tappat 2 framtänder. Får jag skulle gå på händer när vi latchade charader. Så när morsan får se mig får du spanen. Drar ut i skogen, finns basiller. Men min kompis, han har piller som han köpt ut av en full typ. Om man äter dem så blir man en jättekul typ. Får jag slå här, han har varit. Han blir aldrig vad han varit. För polisen kom och tog han om honom förra veckan och överlägte skogsstraff. Ut i skogen finns det rådjur. I baracken finns det smådjur. Och min bästa kompis Tage, han har en liten tittning inuti sin mage. Och de ska då operera. Ja, det vet jag, inget mera. Kram och kyss och hjärtligt tacksam. Men då ska vi ut och bränna grannbaracken. Haha!